Rökare. Välkomna tillbaka till Knässet. Jag heter ju Erik Haag. Och här i panelen, äntligen är hon tillbaka. Skådespelerskan Tova Magnusson Norling. Hej! Hej! Och sen har vi Knässets skönande, Patrik Arve. Vad är skönande? Intresserad av konst och sånt där, tror jag i alla fall. Jag bara hittar på det. Skönande i alla fall. Ja. Vi kan skriva under på. Bonjour, mes amis. Tack så mycket. Och sen, och precis som förra gången är Knässepanelen förstärkt från Nässjö, Småland, utav Dregen. Och det ska vara bara Dregen. Ja, bara Dregen. Som Coolio ungefär, eller Orup. Ja, precis. Ja. Det har jag inte. Om det är Dregen, så hur fan kan det vara Coolio då? Nej, men jag menar bara att man inte har ett efternamn, utan man har liksom ett namn. Som Madonna kan man säga, en annan. Ja, det kan man säga. Eller... Kaju typ. Ja, som Kaju. Ja, ni hajar nu. Nu börjar jag äntligen haja. Okej. Dregen, du sitter ju här istället för stjärnan för en, från en 4-3. Lina Pernhed. Som hon är i Göteborg just nu. Jaha. Och spelar in... Ja, men det vet vi. Ja, just det. Ja, precis. Spelar in nya avsnitt. Ja, precis. Tillsammans med Göran Gillinger till exempel. Ja. Med Gustafsson. Ja, precis. Lina brukar hålla reda på det här med våran lottorad, för vi har en sån här stående lottorad i Knässepanelen. Känner du till det nu? Precis, precis. Men hon har inte sagt någonting till dig om det? Okej, vi får hoppas att Lina hör av sig om det så att vi har vunnit några pengar. Ja, det är därför hon har sagt att hon drar till Göteborg nu. För hon har hon den lappen med sig? Ja. Är det oproffsigt? Ja, det är fruktansvärt oproffsigt. Ja, okay. Vet vad hon har gjort sen dagar. Tova, du var inte här förra gången. Du har inte träffat Dregen kanske annat än... Ni har träffats lite här nu. Jag har lite grann sådär. Jag kan berätta att Dregen är 23 år. Kommer 24 blir jag i sommar. Kommer från Småland då, som sagt. Och spelar gitarr i två band. Först i Backyard Babies och sen i Helicopters. Och Dregen har fått en Grammis ihop med Helicopters för bästa... För Dregen är hårdrockare. Kolla myggan. Jag vill skärpa lite grann. Patrik, hårdrockare är Dregen. Typisk hårdrockare. Vad är det du är för någonting? Ja, jag är vanlig människa. Okay. Jag är Patrik. Okej. Ikväll är det Fyllborg. Hörrni, ska ni ut efter programmet? Nej, aldrig. Aldrig. Skulle aldrig gå ut på Valborg. Har ni vuxit ifrån det lite kanske? Ja. Det är jättespännande nu, för nu ska vi faktiskt äntligen få höra hur Tova Magnusson Norlings punktext låter, musiksatt. Berätta bakgrunden, Tova. Nej, vi hade som ett veckans uppdrag för ett antal veckor sedan att skriva en punktext. Då gjorde vi det allihopa, fast du är Lina då. Ja. Och sen så var det en kille som hörde av sig och fattade tycke för min text på något sätt. Och så ville han sätta musik till den. Så det vi ska få höra nu. Så sjunger han väl själv, antar jag. Vad hette han? Hette någon kom? Det var ju faktiskt den här killen, Jan Spanan Spanedal, som har skrivit musiken. Och Tova skrev texten och låten heter alltså Ger mig ett jobb, så dödar jag dig, eller hur? Jag blev jättesmickrad när han ville göra musiken. Ja, men det är jättespännande. En intressant grej var ju att Patrik tyckte att Jan Spanan Spanedal var lite lik Figge. Jaså? Det är Tovas man, Figge Norling, som Tova är gift med. Han är skådespelare. Jag tycker han är inte lik mig. Ja. Du ändrar ju nu. Jag har aldrig sagt det. Har jag det? Mm. Ja, du ändrar mig. Han liknar mig, tycker jag. Han liknar dig, ja. Mm. Han är mer lik dig än man lik Figge, faktiskt. Okej. Okay. Vi lyssnar väl på Ger du mig ett jobb så dödar jag dig. Med text utav Tova Magnusson Norling. Och musik, tonsatt säger man va, utav Jan Spanan Spanedal. Håll i er. Gammal. Då får jag be kontrollrummet rulla bandet. Come on.
Oh, wow. Ja, jättestarkt. Var det så här du hade tänkt dig ungefär att det skulle låta, Tova? Ja, precis så här. Var det det? Ja, jättebra. Stenhård produktion, du alltså. Du är ju själv intressant musiker. Intressant ljudbild. Ja. Mm. Vad säger du? Stark låt. Jag känner inte igen det där ljudspråket. Du gillar det? Det gläder mig. Sånt som är nytt. Gläder mig. Ja, ja, verkligen. Stark. Hur går det? Tack. Hörde inte man hörtecknen så bra. Det är väl lite synd. Ja. Men det ska man inte göra riktigt punk och heller egentligen om det ska vara. Man kan ana refrängen, va? Ja, och det gjorde man ju. Mm. Men vi skickar väl ett stort tack till John Spanars Spaneral. Tack så hemskt mycket. Nej, nu tycker jag att det är dags att vi sätter igång på riktigt. Och jag då? Och idag har vi valt rubriken läskigaste grejen. Ja, buss på, säger jag bara. Jag tänkte berätta om en kille som var i Sydamerika, en kompis med mig. Och han är en sån här kille som spelar Allan ganska ofta. Och så gick han ner på en sån här bakgård och mötte en massa brasilianska barn. Okay. Så fanns det ett fotbollsmål där. Så han gick ställde sig och lirade med dem och var målvakt. Skulle jag såhär, målvakt. Ja, skulle vara så här, spela Allan och ta tag i ribban och hävas runt så här, vet. Problemet var att det nätet var borta. Och då blir det så mäler, du vet, längs där nätet sitter i. Så åker upp. Och så precis på vägen ner. Sen hävers tillbaka i luften så här. Och hakar av hela påsen då, som fastnar där. Shit, my man. Och så bara var det blodet. Och så bara drog han upp på hotellet. Och grejen är att han kunde, att, vet du vad han gjorde där då? Kunde inte hålla sig, så han öppnade och kollade in hur det såg ut. Eller öppet och öppet, och så var det helt vitt där inne. Sen var det typ 37 stygn eller något. Jag kommer inte ihåg. Halväcklig grej. Ja, jag orkar inte ens lyssna nästan. Men det var ganska kul. Ja. Eller inte kul, det var ju läskigt. Jag har varit med om en annan grej, fast det var ju mig själv då. Det var jag och min för detta snubbe till mig som var i Australien. Och sen så träffade vi en kille där som skulle ta med oss på en sån här forspaddlingstur i Australien då. Så det var en tjej som skjutsade dit oss och vi skulle vara ute i 2 dygn. Mitt i vildmarken, vi hade ingen telefon, ingenting. Så sätter vi oss i den där vad fan heter det? Fors. I gummibåten. Precis. Så sätter vi oss i den och vi gör oss iväg. Det går en timme, det är liksom helt cool, vi har inga hjälmar eller sådär. Och så plötsligt så hör vi hur det börjar liksom låta och dåna, du vet, såhär. Vi säger till varandra, så ska vi fråga honom vad det är, om vi ska ta det lite lugnt. Maybe we should slow down a little and check the... No, just go for it, it's great fun, säger han såhär. Okej, så vi litar på honom, okej. Så kör vi vidare och så kommer vi fram till värsta vattenfallet. Då kommer vi på att den här killen är galen, känner honom särskilt bra. Så vi bara kör upp ner för alla vattenfallet. Ner under vattenfallet. Så kommer vi upp och så simmar det land där helt strikt. Det här hade du betalat. Välter vi säkert 30 gånger. Dregen, toppar du det här lite snabbt? Jag har egentligen... För några månader sedan var vi turnerade och hamnade på en cool punkfest i Östersund. Jaha. Men det var... Jag har inte... Fast den var läskig, var den. För att när jag skulle gå hem från efterfesten så var jag lite på lyset då också. Så blev jag nedslagen och rånad av några kickers. Kickers? Ja, eller något sånt där var det. Jag kommer inte ihåg liksom, men det var... Allting gick jävligt fort. De slog det i alla fall? Ja, visst. Och så låsade 10 000 spänn jag hade i plånboken. Nej. Jävlar. Uh-huh. Det är jobbigt. Och mycket pengar. Jag vågar inte gå ut längre. Nej. Wow. Ja, förlåt, var det någonstans? I Östersund. Ja, det var ju 3 läskiga grejer. Men Patrik, jag kunde inte ens lyssna, så jag kan inte ens säga. Men jag tror att den var värst. Alltså. Ja, men grejen är att det var inte jag själv. Alltså. Nej, det är sant. Mitt liv händer inte så mycket. Nej. Mm-hmm. Dregen, nu undrar jag en sak. Dina grannar, kan du berätta något om dem? Vet du vilka de är? Ja, nu jag delar så här i hall, kök och badrum med en annan kille som åker med oss som ljustekniker. Så att vi känner varandra väldigt bra då. Det är samma lägenhet då? Ja.
Ja, precis. Fast det är två skilda lägenheter, om man säger, fast man delar utanför en hall då. Men då är det nästan lite grannar, du är nästan sambos ju. Ja, men jag bor ju på som en slags, vad ska man kalla för, ungkarlshotell liksom. Det bor mycket så här studenter och mycket ung folk, så att de känner man ju ganska. Det är lite så här. Men du har lite kontakt med dem i alla fall? Och så ja, okay. Som det är nu. Vi ska nu prata lite grann om det där med grannar nu och grannrelationer här i Knässet. Vi börjar med att visa en film. Så titta här. Jag kan inte ha hår. Ja, får låna lite saker då. Hej! Hej! Jag skulle vilja... Det är du som är ner grannen. Välkommen, kom in. Så här är det. Okej. Okay. Stort. Ja. Hur många kvadrat är du? Du vet inte, men jag tänkte bara... Det här är första, har du andrahandskontrakt eller förstahandskontrakt? Jävla trött på dig, håll käften. Ja, hej, jag tänkte låna socker. Vadå socker? Jag ska socker igen. Vad ska han ha socker? Håll käften och gå in med. Vad fan ska du ha mitt socker för? Köp ditt eget jävla socker, skäggvitt. Du, har sett det här? Kolla. Sätt dig, sätt dig. Vill du ha något? Ja. Kolla på de här. Ja. Kolla. Nu ska vi se. Köpt i somras. Oj. Nej, du får inte klipparna lök, eller så? Nej, jag vill låna socker. Nej, det är med en klubba, du måste ha med en på. Hej, välkommen. Du måste ha kort eller så klipparna i alla fall. Wow, kolla, Lionel Richie. Say you, say me, say it forever. Vad heter du? Jag skulle verkligen behöva låna lite socker. Socker? Ja. Nej, det har jag inte. Patrik, en sån där riktigt god grannrelation, så här, som man håller på och fikar och är hos varandra och sådär, har du haft det någon gång? Nej, känner jag inte till faktiskt. Jag har ganska dålig kontakt med mina grannar. Ja, varför det då? Jag vet inte, jag är asocialt lagd tror jag. Ja, jag har en kompis som är såhär, han säger att om han hör att gubben som bor bredvid honom är på väg ut när han själv ska gå ut, då väntar han så här för att slippa hälsa också på honom. Men det gör jag också, jag liksom, om jag kommer in i min port och väntar, så ser jag liksom vid hissen om det står några folk, då slöar jag lite för att jag vill åka hissen själv. Jag vill inte stå så här, för det är en sån liten hiss. Står man så här bara, flåsar någon i ansiktet. Vad är poängen med det? Varför vill man inte känna dem i sin trappuppgång? Det kan ju vara samma om man spelar hög musik och sånt. Så helst om det är någon som bor på samma våning, då kanske de börjar gnälla. Du är rädd för att de ska säga till hissen att du inte får spela. Det är jobbigt att bli så här tjenis med för mycket människor också. Då får man ju prata med alla hela tiden. Som man blir för tjenis med de som bor för nära. För då är det liksom, då är man så otroligt nära inpå varandra. Fast vi är i för sig ett otroligt tajt förhållande alla har fått med våra grannar som bor precis i dörren mitt över. För de har trillingar som är lika gamla som våran pojke då. Så vi har mer eller mindre... Ja, men vadå? Berätta om det här. Vadå? Så ni har öppna dörrar? Ja, i princip så har vi det. Och vi bor på liksom första våningen, så våra dörrar där och deras dörrar där. Och det är ofta bara öppna dörrar och de liksom springer... Det låter liksom lite danskt. Ja, men det kanske det är då. Men har ni så här gårdsfest och går så här nakna i trapphuset och sådär? Hela förra sommaren så var det så otroligt. Vi käkade nästan middag tillsammans. Och sen ytterligare ett par andra grannar som också har två ungar. Nästan varenda kväll. Alltså men är det någon slags unge när man får barngrej? Ja, men jag tror att det är lite grann det. För det är som de, så fort de kommer hem från dagis så kommer de och ringer på så. Det går liksom inte att värja sig. Sen finns det ju så här riktigt sura grannar som håller på att sätta upp såna här lappar. Som den här. Typ. Det känner ni igen va? Jag fick nyligen en lapp och såg, det här är ingen spellokal, grannarna. Mm. Vadå spellokal menar du? Jag vet inte. Jag tror det har med musik att göra. Patrik håller på att gamla på nätterna hemma. då kör jag ganska hög musik, 3:30 på dagen på en tisdag. Det en halvtimme, då kom den här lappen. Sen hade jag en liten bjudning på en lördag. Så vid halv tolv kom störningsjouren. Nej. Då bara jag av. Alltså, halvtjänst till grannarna. Men 12:30 på kvällen pratar du om? Ja. Och det här, då måste ju den här snubben ringt vid 10:30 redan. Här är det. Det är faktiskt jävligt skönt där jag bor, för att det är väldigt sällan att det är klagomål. För jag störs inte så mycket om någon spelar musik heller, för att det är så mycket yngre folk som eller liksom bor där. Men däremot, när jag precis flyttade till Stockholm, bodde vi i Sumpan. Sundbyberg? Ja, precis. Sundbyberg. Ja. Och där var det en jävligt sur kärring som bodde också. Hon var helt enorm. Men du tänker inte säga... Säg mer om den så. E. Ljung. Men det kan vara så jobbigt. E. Ljung. Vad säger du? E. Ljung står det bara på dörren. Men det kan vara väldigt svårt det där tycker jag att säga åt sina grannar, för att man tvingas liksom konfrontera dem hela tiden. Mm. Och därför så liksom ringer man på och klagar eller då...
Nej, det blir så jobbigt efterföljde. Det är mycket lättare att skälla på folk på gatorna som man aldrig träffar. Ja. Precis, men vad kör du för stil då, Tove? Om du bankar i väggen, höjer du eller sänker du då? Om du bankar i väggen, alltså... det är som där vi bor nu så har vi inte så stora problem, men... Jag har inte haft några sådana problem direkt. Jag har inte haft några sådana jobbiga grannar. Annars är det en vanlig grej. Jag hade en granne en gång som var, och det var märkligt. Men det går inte heller att klaga på, men hon var liksom informan eller någonting, tror jag. För då bodde en sån här liten etta på 19 kvadrat med kokvrå. Det gick inte att komma undan heller. Och hon förde ett sånt helvetes liv hela nätterna liksom, i månader i sträck. Det var helt makalöst. Men liksom, hur klagar man på det? Jag kunde inte sova. Till exempel, men det går inte att klaga på det. Det är jobbig grej att förklara. Patrik, du sa det här med störningsjouren. Har polisen kommit? Alltså? Nej, störningsjouren bara. Uh-huh. Men jag sänker direkt om någon klagar. Liksom. Uh-huh. Inget mer med det. Men jag kör ju lågt hela tiden. Jag vågar inte köra längre. Det gör jag också för att jag har en tjej som brukar klaga på mig där jag bor. Hon bor precis ovanför mig. Mm. För att det är lite så här, jag har blivit jävligt arg med en gång för att jag har ju ett rockjobb. Mm. Kanske man kommer hem 2-3 på natten efter en spelning. Ska man duscha? Och så ringer någon och klagar. Liksom, jag kan ju inte hjälpa det heller att jag jobbar... Sen? Nej, precis på något sätt. Jag tycker att sådana här grejer är lite fjantigt att gnälla på. Alltså. Så ligger man och ältar, tycker jag, det här. Vem är det som är få eller liksom dum? Mm. Är det dom eller jag? Mm. Att man liksom höjer sig. Det är bara det vad man borde tåla. Det viktiga är att man själv har fel faktiskt. Om någon granne klagar så börjar jag höja sig och skälla ut grannen. Jag känner folk som gör det. Det skulle man måste ändå respektera. Liksom, att det finns folk annorlunda. Men det är jobbigt folk som säger ringer störningsjouren. För att jag tycker det är bättre, det räcker bara med telefonsamtal. Mm. Ja, men så det är ändå, liksom, jag skulle aldrig våga det. Vilket menar du? Ja, men så här, att en granne som inte vet vem det är, om man är äldre så är en jävla ungdom som kör råhög disco. Ja, kan ni sänka det? Du kommer inte våga det. Därför är störningsjouren en bra grej. Ja, just det. För det kan vara jobbigt att konfrontera sig. Ja, men för visst är det väl ändå bättre, alltså som du säger Patrik, att uppföra sig hyfsat och typ inte störa och sådär. Och sen också kanske ringa på och presentera sig sådär, så man slipper smita in ut som en inbrottstjuv när man är på väg till och från jobbet. Jag tror att man drar sig kanske lite för att lära känna sina grannar också. För att då tvingas man liksom att prata med dem hela tiden när man träffar dem. Då kommer man liksom inte undan. Mm. Det är det som kan göra, tror jag, att man stannar inne och väntar tills de har gått in i hissen och sånt där. Ja, hörrni, vi har kommit fram nu till Det är ingen fara. Dregen, du har varit med i ett program nu. Vad skulle du säga om du skulle berätta för någon som inte visste vad Det är ingen fara går ut på? Att Det är ingen fara går ut på? Att man skriver hit om sina då, problem är det väl, som de får ta upp. Och vi... ska trösta helt enkelt. Ja, vi är som en extra familj för dem på något sätt. Som ska vara hjälpsamma. Jag läser brevet. Den här veckan handlar det om en kille som har varit full. Tja, Knesset. I fredags var jag ute med mina polare på ett ställe i stan. Jag hade tentat samma dag och festat loss rejält. Så mycket att jag inte ens kommer ihåg vad jag gjorde. Men enligt mina kompisar så har jag varit hur pinsam som helst. Tafsat tjejer i häcken, spilt ut öl och skrikit åt diskjockeyn att han var en finnjävel när han inte ville sätta på min favoritlåt. Jag kommer aldrig kunna visa mig där igen. Kalle. Ja, Patrik. Ja, det är ingen fara för du kommer ändå inte ihåg någonting. Så det är bara att fortsätta den stilen och glömma. Gå vidare och glömma. Ja, om man inte, han kommer inte ens ihåg det så det är ju samma. Hur fan kan han vara knäckt om man inte kommer ihåg det? Ja, det tänkte jag också på. För att då måste han ha kommit ihåg lite. Eller hans polar kanske. Han har precis som har berättat vad han har gjort. Precis. Men det är ingen fara tycker jag för att han känner ändå ånger inför eventuella dumheter. Så jag tror att han... Helt förhärdad är inte han. Nej, just det. Utan han ångrar sig. Han fick sig liksom en tankeställare till nästa gång, tror jag. Så han känns som att han är vaken inför sina eventuella brister. Man måste ju göra misstag för att lära sig också. Ja, just det. Exakt. Så i Kina finns så kan man ju gå till ställen också där liksom. Man kan inte misslyckas. Nej, man kan bara lyckas. Nej, försök ta det lugnt nu. Man kan inte misslyckas. Man kan bara utvecklas. Och det är ett jävla fina visdomsord. Från Kina? Någon jävla någon del säger man så. Alltså, varje misslyckande är en utveckling. Ja, men i Sverige misslyckas man hela tiden. Mm. Det beror ju på någonting. Några ord på vägen där. Vill du skriva hit till Det är ingen fara så visar vi adressen sist i programmet. Knesset gör nu värsta minsta pausen och är snart tillbaka. Sex stycken. Som Jacksons. Michael, Jermaine, Tito, Jackie, Marlon,
Och så lilla Latoya. Här kommer tre saker, och den här gången är det tre saker som rimmar illa. Tova Magnusson Norling, ja. Vi låter dig börja. Tre saker som rimmar illa. Nummer ett då är knarkande idrottsstjärnor, typ Maradona eller något. Nummer två är vuxna som inte har cykelhjälm men sätter, trycker på sina barn. Ja. Och nummer tre, blodpudding och ketchup. Passar inte ihop. Nej. Det är väl det som rimmar illa betyder, va? Ja, ja. Mm. Eller jag bara upprepade vad du sa. Det är fiskade lärdom. Tack så mycket. Dregen, tre saker som rimmar illa. Ett, belgiska barnprogram. Jaha. Två, Rolling Stones sponsras av Volkswagen. Jaha. Tycker att så stora band och sånt ska inte hålla på med en massa Volkswagen. Jävla. Volkswagen. Och nummer tre, whisky cola. För att det ska vara bourbon cola. Och det gör de alltid fel på krogen. Jaha. Smakar skit gör det. Mm. Om man får whisky cola. Mm. Tack så mycket. Mm. Patrik, Sweet, Poppa, Pat, Arve. Tre saker som rimmar illa. Nummer ett är kaffe med salt. Det är vidrigt. Ja. Det har jag själv druckit. Sen har vi när nunna säger, åh fan, nu glömde jag pipan på systemet. Det är man ju ruttet, alltså illa. Ja. Och sen har vi då nummer tre, det är att dricka urindrivande drycker, typ bärs, vin, kaffe när man går på bio. Ja, så, ja. Det ska man inte göra. Nej, men hinner man inte se någonting av filmen. Det är massa kissnöden. Man ska inte kissa i askkoppen. Och det går svårt att koncentrera sig på filmen om man sitter och råpissnöden helt enkelt. Så vill man inte resa så stör de andra. Exakt, det är därför jag alltid sitter på kanten på bio. Tack så hemskt mycket. Det var ju bra tre saker som rimmar illa som ni sa alla tre. Patrik, en sak som jag undrar nu. Det är så här, du har förut i klasset berättat lite att du har någon form av scenskräck som kommer när du ska sjunga speciellt. Har jag verkligen berättat? Ja. Ja, det kommer inte riktigt ihåg. Nej, men att, du får ångest när du ska sjunga. Ja, jag blir alltid sjuk när jag ska upp turné. Ja. Och det är väl någon sorts halvångest. Men inte just på scen. Jag får däremot bli rånervös i andra sammanhang, som, förutom rock. Om jag ska framträda. Till exempel vara med i tv eller något. Mm. Eller på universitetet säga någonting. Mm. Då får jag riktig panik. Och det här illustrerar att mitt hjärta slår. Ah, ja. Och så blir jag tomatfeja. Så där gör du när du sjunger. Ja, det kanske är därför jag gör det. Ja. För att du mår så dåligt. Vi ska handla lite grann om att vara nervös nu i knässet. Vi ska prata lite om det. Vi börjar med att kolla på en film. Så pratar vi om det. Han var nervös då. Tova, jag känner en tjej som är ganska lik dig. Mm. Eller inte jättelik dig, men hon har i alla fall ungefär samma färger som dig. Ja, och när hon... Ja. Mm-hmm. Och när hon blir nervös så får hon värsta stora röda fläckarna på halsen. Och en gång skulle hon vara med i tv och då blev hon jättenervös. Och så, då när hon kom dit till studion, då såg hon så konstigt på halsen för hon såg jätteröda fläckar på halsen. Mm. Så då fick så här, producenten låna ut en polotröja till henne. Hon kunde inte ha sin egen tröja. Alla har ju boa. Ja. Är det därför du har det? Nej, faktiskt inte. Det är det. Får du sådana fläckar på halsen när du blir nervös? Några sådana problem har inte jag alls. Okej.
Hur märks det på dig då att du är nervös? Att jag är nervös? Jag blir, kan bli väldigt trött. Börja gäspa. Det blir någon så här överslagsreaktion. Det är jättekonstigt. Så kan jag blir riktigt nervös och blir nästan för lam och kan inte prata. Munnen går jättelångsamt och så. Har du blivit så nervös någon gång så att du inte kan prata? Mm. Eller nej, inte riktigt så, inte så jag kan inte kan prata, men i varje situationen jag skulle behöva vara ganska liksom laddad och sådär. Och då blir jag istället väldigt trött och känner att, åh herregud, jag har ingen energi, allt bara rinner ut. Och då börjar man gäspa, men det är tydligen en ganska normal reaktion, för då ska man, får man liksom, måste man syresätta blodet och sådär. Då kommer man igen lite. Ja, så det är lite motsatt reaktion. Precis tvärtom mot vad han håller på med. Jag har alltid upplevt att jag inte är nervös, men då är jag alltså nervös. Ja, ja, gud. Man blir ovanligt lugn. Mm. Drägen, vad gör dig nervös? Jag vet inte, men prata om så här onödiga saker och sånt hela tiden. Eller du vet, man börjar noja med sig. Kallprat. Just. Så gör du när du blir nervös? Ja, jag tror det. Mm. Ja, okej. Okay. Vad gör dig nervös då? Alltså, vad får dig nervös? Det är lite svårt att säga faktiskt, vad som gör mig så här jättenervös. Skulle du säga att du är en nervös typ? Nej, det gör jag inte. Nej. Faktiskt. Men lite så här fjäril i magen typ är jag. Men det är ju en positiv grej. Det kan ju vara liksom så här. Det tycker jag att man ska ha, som innan man är med i knässet kanske, eller man ska spela rockkonsert. Då måste man ha lite den här, annars är det liksom inget. Ja, okej. Blir liksom inget. Patrik, kan du komma på det nervösaste du har varit i hela ditt liv? Ja, det måste väl vara så här när jag gick på kriminologin. Så här, då hade man så här system att man kriminologin? Får. Kriminologin? Ja, jag studerade kriminologi på universitetet. Hur många poäng då? Jag var höll på med 40 poäng. Jag höll på med 40 poäng, så jag tog bara ut 25. Mm. Okay. Ja, skitsamma. Då har man ett system att man får stickfrågor så här, bara på måfå hela tiden. Så då satt jag så här. Varje gång, då höll jag fan på att kräka och dö och allting. Sen så kanske, Patrik Arve. Fick du frågan någon gång? Ja, ja. Alla fick det. Då? Ja, då blev det så. Jag kommer inte ihåg vad jag sa själv. Bara. Så bara bort i en så flummigt tillstånd. Ja, ja, men det så kanske någon frågar. Ja, men vadå? Om man gör så så blir det sig så. Jaha. Jag hade riktiga problem med det. För alltså, drängen var inne lite på det där. Man hör ju väldigt ofta folk som säger så här, att det är bra att vara nervös. För det tar fram det bästa i ändå. Så där, att det ska vara någon sån här grej från stenåldern. När man skulle bli nervös när det kom lejon eller så här. Så man skulle kunna skärpa sig. Men till en viss gräns så är det väldigt bra att vara nervös på det sättet. Men jag blir så där. Jag blir nervös så fort det liksom handlar om någon slags tävlingsmoment där man liksom kan vinna eller ska prestera och vara bra. Ja, då blir jag jättenervös för jag kan, liksom inte, jag kan inte göra sådana grejer på live. Tärning. Så därför så, till exempel, när man, om man sitter i ett sällskap och äter middag och sen först någon att man ska pita picture, då blir jag alldeles iskall och liksom spänd. Och så liksom förloras all stämning man har fått upp minne. För då, jag tycker liksom inte att det är kul riktigt. Nej. När man väl gör det är det kul, men då så man vinna. Men det är en nervositet som är hemma lite grann, tycker jag. Verkligen. Och en sak som jag tänker på alltid när jag tänker på nervositet, där det är nervositet sabbar. Det är om man ska träffa, om man går ut första gången med någon man är kär i. Då tycker jag att det är svårt att vara sådär, sin gamla sköna, goa Erik. Och då blir jag istället någon slags stiff, ganska konstig Erik. Mm. Känner ni igen det? Ja. Men det är ofta så går man nog ut på krogen, då har jag gjort. För att då liksom släpper lite om man är lite tankad alltså. Menar du att det är alltså ett sätt att i det läget där du går ut med en tjej som du är intresserad av. Du menar att du dricker då för att du blir. Nej men inte dricka heller, men det är väl så här, det, om det skulle bli någon pinsam situation eller vad som helst så gör det ingenting, man har tagit några öl på något sätt liksom. Båda är ju ofta liksom i samma sits ju. Jo, alltså så att, och då tycker jag att det kan vara ofta lite charmfaktor på de där nervositetsgrejerna liksom. Ja, tjejen tycker säkert att det är gulligt att killen är lite nervös. Ja, men vad fan, tjejen är ju också nervös, det är så antar jag, eller är det ofta så att det är bara du som är nervös och tjejen bara. Det är sant. Ja, det är sant. Vad hjälper då? Vad tar ni till när det är så att ni blir väldigt nervösa? Det är skitsvårt. Jag biter i sura äpplet bara. Jag tänker liksom skjuter fram mig så långt det går. Som att den dagen jag sorgen. Jag har någon slags låtsas att det redan har hänt på något sätt. Att jag känner hur snabbt tiden går, så tänker jag. Och den här tiden igår, tänk hur snabbt tiden har gått, och sen är det bara 4 timmar så är det över. Och så är jag på något sätt redan i slutet innan jag börjat, och då går jag som en slags vala genom det här nervositetspassaget. Men alltså, en annan grej som man kan säga är att vara bra förberedd är väl alltså, till exempel om du vet väldigt mycket på kriminologin, då är det inte lika läskigt för dig. Det är inte det som gör att man är nervös. Eller om man går till penisdoktorn till exempel.
Så det tycker jag är råjobbigt, eller ta sänkan. Ja. Det är bara en grej som jag måste göra, då blir jag ju rånervös och nojig innan. Du förbereder tvätten som fan och sådär. Men så, vad fan ska jag göra? Det är bara att ta den här sänkan eller pinnen i, du vet. Ja. Mm. Så den är klart. Ja. Men man blir nervös och jobbig innan. Men det är ju också sån nervositet, är ju, alltså, det blir ju fan vad värre ju äldre man blir. Så? Alla sådana saker som, tandläkaren, jag blir ju helt supernojig nu. Förr var det bara såhär, tandläkaren, bara gå dit och bara... Ja, men det är sant. För när man var liten tog man inte ens bedövning. Du, jag kan inte ta... jag svimmade nästan. Skitfjantig grej om man gjorde så här blodprov. Då började jag bara bli helt grön. Jag blev bara... Min värsta grej. Alltså, där blir inte jag alls faktiskt. Det är mycket lätt att gå ut till tandläkaren. Jag tror ingen bedövning eller någonting. Det finns ju två skolor. Om det är så att man till exempel ska hålla ett föredrag eller svara på en fråga då på kriminologin. Då finns det ju två skolor, tycker jag. Alltså, antingen de som försöker maska då, som inte talar om. Alltså som bara... prata på och inte säger någonting fast de är jättenervösa. Och sen de som säger som det är, som inleder med att säga oj, nu är jag jättenervös, men och sen svarar på frågan. Vilken stil tycker ni att ni kör med? Jag vet fan, jag kör med någon halv variant. Eftersom jag har den där den dagen den sorgen, försöker jag förtränga att jag är nervös, då kan jag inte säga det. Nej. För då blir det så obvious. Men... Nej, jag tycker det finns en tredje variant också. Det är en variant som jag har gått ifrån lite nu, men så lite grann när jag var yngre, att jag sällan var nervös för någonting. Aha. Och så var man liksom inte med i gemenskapen då på något sätt. När alla andra var så nervösa inför prov och inför allt möjligt. Och då liksom, vad fan är jag så jävla nervös? Så är man inte det. Alltså så att man... jagar upp någon slags nervositet som inte... För jag träffar folk, alltså jag är sån som... Ja, det där smittar oss som fan, det märkte jag. Jag har med ett annat rockband som är... Jaha, borde man vara nervös nu? I vården brukar inte vara nervösa, eller så visar vi inte. Men i det andra rockband som lever med, då... De var så fruktansvärt nervösa. Då var jag också, vadå? Som jag aldrig hade känt det innan. Ja, men så blir det ju det ena. De bara sa att de var helt för mycket, vet du. Då var jag också, vadå? Jag har missat något här, jävla. Men det där, bara för det du nämnde innan, det där med just att man blir trött. Det är ju därför jag blir så, börjar må illa som kommer på, för att liksom, när jag blir nervös så tror jag också att jag blir trött. Och då dricker jag massa kaffe. Och då mår och då börjar jag må illa sen, men det är ju liksom... Ja, just det. Ja, det blir sådana. Antagligen är det jävla ämnen som åker ut i kroppen, så jag bara blir lugn då. Mm. Man blir nervös. Mm. Och det går bort om man dricker mycket kaffe till exempel. Mm. Hörrni, det har blivit dags för det här nu i knässet. Ja, veckans uppgift handlade ju om hår, eller hur? Mm. Oh, panelen har fått i uppgift att välja ut en peruk som man tycker är snygg. Och vi sa ju att det skulle vara en peruk som man kunde tänka sig ha på riktigt, alltså ingen larv. Det ska bli spännande att se hur det har gått. Mm. Det ska bli kul att se era val av peruker. Mm. Vi börjar kanske med Dregen. Ja, just det. Men jag sätter upp håret så länge, förbered dig. Precis. Behöver du sätta upp håret, Patrik? Nej. Dregen, du måste sätta upp håret. Ja. Jag lägger den där bak så länge för att men vänta. Jag har ordnat det sen här. Vadå? Vadå? Vad ska vi vänta på? Vi ska börja med Dregen sen. Men jag kan ta på mig. Vill ni se när jag ser på den? Bra. Det är bättre att bara helt plötsligt sitta här. Okej, du får göra som du vill, Patrik. Dregen, vi börjar med dig. Ja, jag gör den passar ju jättebra till din boa. Den här killen vill jag ha. Vad kallar du den där? Det är alltså en Rob Tyner frisyr. Sången i MC5 hade ju sån här afro. Jag gillar afro som fan. Uh-huh. Så här, en av mina bästis, Alex, vill jag ska skaffa afro. Men han pallar ju inte det. Han är, jag tycker att det är lite så här... Han ser ut som Cher, tycker jag, i sina unga dagar. Dregen ser ut som Cher. Det är en annan som är artist som bara har ett namn, som Dregen, som Kajo. Ska jag sätta på mig? Eller ska vi ta Patrik? Patrik, du ser jätteannorlunda ut faktiskt. Ja. Vad är tanken? Jag vet inte, männens svar på Betty Page är det, tror jag. Jag är lite leven med Betty Page. Ja, det är en gammal pinuppa från 50-talet. Patrik, du måste lägga fram för nu syns det i tår. Ja. Men du påminner lite om mig, hej. Vadå, syns mitt vita nu? Du ser ut lite som hon som de var på TV3 om så här könsbyte. Ja. Typ lite där, det är stupigt. Det har varit inne på lite. Det och Neil eller något i den där Young Ones, lite den. Ja, lite som Neil ser ut som. Fast jag tror jag man får mycket uppmärksamhet med den här året också. Man blir äldre, det är 60 år. Du känner att uppmärksamheten håller på att gå bort till Tova. Tova, du ser jättesnygg ut i det, Tova. Det här är en Carina Rydberg-frisyr.
Ja, det är det faktiskt. Carina Rydberg, hon är författare som är med som har kommit ut med en bok nu som handlar om riktiga saker. Okej, okay, är det där en frisyr som på allvar attraherar dig? Skulle du vilja ha så där långt hår? Det... Ja, jag tänkte om man ändå kan välja så är det liksom lite långt och tjockt. Kan man klippa av sen? Exakt. Så här, kommer jag aldrig kunna få ha sånt här på riktigt, mitt tunna spret. Så att du är snygg i lugg alltså sådär. Tycker du? Ja. Mm. Ja. Jag tycker du blev jättesnygg i din frisyr, eller i din nya peruk. Jag känner mig på något sätt lite tokrolig just nu. Ja, det gör du om man säger. Perfekt på något sätt. Du var bra. Ja, det skulle inte vara så jättekonstigt om du kommer där. Jag tänkte ni kunde jag tycker det skulle vara konstigt om Patrik kommer den där faktiskt. Ja. Jag tycker, ni kan, för mig får ni gärna ha dem på er ett tag till, eller hela programmet ut. Ja, så att man som tittare kan sitta och jämföra. För det är ju kul att tänka, är det bättre eller sämre med Patriks riktiga hår eller med det här låtsashåret? Det är tjabbigt att säga. Jag tycker att du är snyggare nu. Alltså. Ni ska få nästa veckas uppgift nu faktiskt. Och det handlar om en tävling. Kul va, Patrik? Då blir ju Tova så här nojig då alltså. Du blir lite nervös nu, Tova. Och man kan väl säga att det här är något att vara nervös för. För det handlar om motorsport. Jag vill att ni ska tävla i speedway. Vad stryk ni ska få då. Det är rundring. Precis. Vi ska alltså kora knässetmästaren i speedway och Dregen till exempel, om man inte känner till vad speedway är. Mm. Kan du förklara? Nej, jag har fan aldrig åkt speedway. Alltså, så att, men det är motorcyklar, det vet du. Man kör runt. Jag tror att det är svårt. Fan, det är världens bilsport. Jag tror att det går snabbt också. Ja. Man kör ett sånt där lopp kallas ett heat. Och, ett en kille som heter Bruce Penhall har faktiskt varit världsmästare en gång. Du har träffat han. Bruce? Mm. Penhall. Namnen bara haglar här, jag känner inte igen. Är det sant? Mm. Ja. Det jag känner till är Varje Olle. Ja. Jag har tittat på speedway en gång i mitt liv, då fick jag hans autograf. Då var jag bland de stallarna. Ni ska i alla fall köra 4 varv runt då. På riktiga motorcyklar och winner takes all, säger vi. Okay. Mm. Är det någon som har kört motorcykel förut? Cross. Jag har kört en pushmoppe en gång för många år sedan. Jag har haft moppen, jag hade en push. 2 stycken. Ja, det kanske är jättebra när det gäller speedway. Ja. Okej, om ni tycker att det låter för läskigt och vill hoppa av så säg till nu, för annars är det för sent. Aldrig, det skulle vara kul. Mm. Ja, det känns jättespännande faktiskt. Jag är supernöda med peruker. Ja. ni kan ta fram era knässetkort nu, för vi har kommit fram till veckans archiver. Och förra programmet så var det ju faktiskt Dregen som fick guldstjärna. Ja. Det har jag varit stolt över faktiskt hela veckan. Fast, Nu sitter du väl och tror att det ska bli du igen? Ja. Men det blir det faktiskt inte, utan guldstjärnan går idag faktiskt till Patrik Arbe. Tack ska du ha. Det som du får guldstjärna för idag, Patrik, det är faktiskt att du har förvånat mig flera gånger idag. Mm. Jag tycker att du har kört en ödmjuk och mjukare stil än vanligt. Till exempel det här med, till exempel det här med grannar, då var jag säker på att du var en kille som skulle säga hej och polisen kommer hela tiden och sådär. Det är vidrigt ju. Ja. Man är ju civiliserad. Precis. Och därför fick du guldstjärna. Grattis. Tack så mycket. Ja, sen förstod jag på ert minspel också att Patriks och Jara story var jättestark. Ja, faktiskt. Den var ju grymt stark den alltså. Fast han hade ju faktiskt inte varit med mig själv. Jag vet inte. Mina grejer har helst inte berättat. Tack för idag hörni. Dregen, du är med nästa gång också va? Ja, för fan. Ja, vad kul. Jag kommer. Jättebra. Titta nästa vecka för då får du alltså se knässepanelen på motorcyklar. Det är en första gången faktiskt. Så det är lite annorlunda. Vill du se det här programmet igen så går knässet i repris. Har ni lärt er tiderna nu? Nej. Torsdag 18:15 och så söndag 21:00. Ja. Mm, jättebra. Tack så mycket för idag. Hej. Tack så mycket. Hej. Hej. Det här verkar lite roligt i alla fall, när de får vara så där många tillsammans. Som på Kollo.
Knesset presenterades av Fisherman's Friend.